Så, då var den unboxingen klar och nu är det dags för en snabbtitt. Hej och välkomna till Linet, det är jag som är Johan och idag ska vi ta en snabb titt på Asus Fusion 700 och wireless. Vi har redan kollat på 500 och det är mittenmodellen kan man säga. Nu har det kommit en ny värstingmodell och så har vi även fått en trådlös modell som tillsammans med Fusion 300 bildar Fusion-familjen. Den här videon kommer inte djupdyka i de här två modellerna utan bara prata om skillnaderna. Videon på Fusion 500 hittar ni i beskrivningen nedan, men nu så tänkte vi bara snabbt prata om skillnaderna och vad de här två nyheterna erbjuder. Börjar vi med wireless så kan vi kolla vad vi får med. Vi får med ytbyteskuddar här till hörlurarna. De här är ett sportmaterial medan de som sitter på är läderliknande. Vi har även med en 2,4 GHz dongel med låg latens som vi använder för vår trådlösa överföring. Själva headsetet är oerhört likt Fusion 500. Det är samma design på kåporna, samma båge och egentligen allting är likadant förutom två detaljer som vi märker här och här. Vi har ingen RGB, detta är ju för att spara på batteritiden som Asus hävdar är över 15 timmar. Här på sidan så har vi inte heller den här högblanka finishen utan en lite mer nedtonad matt finish. Men vi har fortsatt touchfunktion i den här modellen. Den enda fysiska knappen vi hittar är här på undersidan och det är för att para eller stänga av headsetet. Sedan så har vi även en micro-USB här för laddning och ja, det ingår en kabel även om vi inte visar den så ljuger jag inte, jag lovar. Precis som med Fusion 500 så sitter mikrofonen inbakad i den vänstra kåpan. Det är en ganska kort men böjlig variant som låter bra. Det här är dock en analog version, i de andra sitter det en digital. Inuti här så har vi samma drivare som vi har på Fusion 500 och det är Asus Essence. Men den här modellen har inte samma Saber DUC och förstärkare som vi hittar i Fusion 500 och senare i Fusion 700 också. Och den har inte inbyggd surround. Och detta är ju för att vi inte har samma bandbredd och samma möjligheter till strömförsörjning som vi har med kabelburna. Hoppar vi över till Fusion 700 som är toppmodellen i Fusion-serien så kan vi börja med att kolla vad det är för tillbehör. Vi har en stor bärpåse här som är någon mocka-liknande material. Vi har samma ersättningskuddar, alltså de här lite mer sportliknande. Och så har vi en 2 meter lång micro-USB-kabel som är flätad. Och det är med den här som vi kopplar vårt headset till dator eller konsol. När vi kollar på Fusion 700 så ser vi att de är väldigt lika sitt syskon Fusion 500, den vi gjorde video på tidigare. Och de är väldigt lika de här två modellerna i många avseenden. Båda har Essence-drivarna, förstärkare och DUC från ESS Saber som hjälper till med att pumpa upp ljudet och ger oss en plug-and-play-lösning. Alltså att vad du än kopplar in de här till med USB så får du samma ljud som är helt oberoende av ljudkort. Som ni ser så har båda högblank finish och använder den här touchkontrollen. Som ni ser här så får man även ett klistermärke som förklarar alla kontroller innan man tar av den. Så den kan ju vara bra att låta vara på första sekunderna innan du har vant dig. Så kan vi ju ta och prata lite mer med RGB:n på. Så jag vill bara ta bort klistermärket först. Så kan ni få se hur läckra de är när de väl är igång. De här två slingorna har AuraSync och RGB så du kan synka dem med dina andra AuraSync-produkter. Går även att synka flera olika headset med varandra, till exempel om man sitter på ett LAN eller någonting. Rolig liten detalj, kanske inte så användbart i verkligheten. Men något annat som faktiskt är användbart i verkligheten med de här är att de har blåtand utöver att de har en USB-koppling. De enda fysiska knapparna vi har på den här modellen är den här 7.1, alltså att man togglar mellan stereo och surround. Och sedan så har man blåtand på eller av, samma för parning. Och så har vi ju även vår mikrofon här borta. Och den här är digital på den här modellen. Så har vi micro-USB för vår koppling till datorn. Det är USB vi använder primärt när vi spelar. Det är någon denna som vi kan få nytta av vår inbyggd förstärkare och så vidare. Men med den här blåtanden som vi har inbyggd så kan vi koppla upp till ytterligare enheter samtidigt som vi kör över USB. Detta kan komma till nytta till exempel om man bara vill använda dem som helt vanligt headset. Alltså plocka av RGB:n, fälla in micken och ta med dem ut på stan och använda dem som ett helt vanligt headset och lyssna på musik till exempel. Fusion 700 har ett 900 mAh batteri som vi då använder när vi använder blåtand och använder dem helt trådlöst, vilket ger oss upp till 17 timmars batteritid. Men det spännande är att man även har en mixer inuti de här lurarna. Det man gör då är att man kan koppla upp till sin mobil och samtidigt använda till exempel datorljudet och då kunna ta samtal med de här samtidigt som man fortsätter med datorljudet på. Jag testade det här på kontoret och det funkade direkt, inga konstigheter. Det enda som är värt att tänka på är att man kanske behöver mixa om ljudet ibland, till exempel inte ha maxvolym på datorn.
och med musik på, för då kan man dränka ut samtalet från mobilen. Och den här funktionen kommer ju också till användning när man sitter på en konsol. Som sagt är det ju USB till konsolen, så man får ju sitta nära konsolen när man använder den här kabeln. Men det går ju att byta ut den då i micro-USB, men tänk på att det inte är trådlöst i själva konsolen för spelljud. Och det man då använder blåtanden till är att man då kan ha Discord eller andra chattverktyg som inte finns tillgängliga på konsoler. Och fortfarande använda då headsetet, till exempel prata med en polare som spelar på någon annan plattform samtidigt som du själv sitter på en konsol. Ja, det var nyheterna i Fusion-serien det. Vi har Fusion 700, så det här borde vara 500, och så har vi wireless. Och sammanfattar vi så har vi ju här med wireless ett ganska klassiskt headset. Det är ju en avskalad design med fokus på bra ljud i trådlös version, så ingen extra RGB eller någonting. Rolig detalj med den här är att det även går att köra plug and play med PlayStation för dig som är lagd åt det hållet. De andra två, här har vi Fusion 500 och Fusion 700, är ju väldigt lika. Här är ju fokus på lite flashigare utseende med RGB, plug and play med inbyggd DAC och så vidare. Så väldigt bra ljud och väldigt mycket fokus på ljudet i de här två modellerna. Där den stora skillnaden är att Fusion 700 då har blåtand för dig som till exempel vill kunna chatta eller prata telefon samtidigt som du gamer. De här tre tillsammans med den enklare modellen Fusion 300 är alltså hela nuvarande Fusion-familjen. Och förhoppningsvis hittar du någon som passar utmärkt för just dig. Jag är Johan på Inet. Du hittar länkar till produkterna och den andra videon nedan. Så ses vi förhoppningsvis framöver. Hej då!